I Nattvasan där får man välja klassisk eller fri stil. Och fri stil kommer mer och mer, fler vill lära sig. Så att, och det är otroligt kul att åka och går fort och fint. Ja, det första man ska tänka på det är att försöka ha en stabil kroppshållning. Och med det menar jag att man ska vara stabil i axlar och höfter så att man inte kränger eller vrider sig i sidled och inte roterar när man åker. Och det här går igen i alla de fem skateväxlarna. När vi ska påbörja skäret så gäller det att sträva efter att lyfta in foten mot den andra pjäxan och sätta skidan plant i snön så att man hittar balansen rakt under kroppens tyngdpunkt och kan påbörja skäret rakt ut. För att skapa bra tryck på benen så är det värt mycket att gå ner i en låg position. Att få en liten vinkel i fotleden och spetsiga knän betyder mycket för att få ett bra tryck utåt. När vi gör frånskjutet så ska vi sträva efter att göra ett helfotsfrånskjut. Men det menar att vi trycker ifrån med hela foten. Undvik ett tåfrånskjut som kan leda till att man roterar i höften. Och det blir dessutom ett sent frånskjut. Det är otroligt värdefullt att försöka ha en bra tyngdöverföring. Från att man har påbörjat skäret, att man ligger kvar med tyngden ut över glidskidan ända tills man har gjort frånskjutet. Och sen går över på andra skidan. För att enklast komma in i skateåkningen så är det bäst att börja utan stavar. Och för att ha koll på att man håller kroppen stabilt så är det bra att hålla dem framför sig sådär, axelbredd. Och då ska man försöka hålla dem helt stabilt där så att vi inte vickar i sidled och inte roterar. Och det här gäller ju alla växlar. Så en väldigt bra övning. Sen kan du hålla dem på axlarna när du åker. Samma sak här. Att de inte vickar i sidled och inte roterar. Helt stabilt. Och sen kan vi ta dem nere på höfterna. Så att hålla stabilt där också. Inte vrida och inte vicka. Och som sagt gäller det här i alla växlar. Så en väldigt bra övning. När ni tränar utan stavar. Tänk på stabila höfter och axlar. Plan isättning på skidan. Böj på benen för att skapa tryck. Och gör ett helfotsfrånskjut. Samtidigt som ni har en bra tyngdöverföring. För att hitta ett skönt flyt i åkningen och åka avslappnat så betyder balansen otroligt mycket. Och här ska man passa på att leka så mycket som möjligt på skidorna. Kanske stå på ett ben i alla utförsbackar ni åker utför. En perfekt träning, stå och balansera. Stå i ett spår och staka på ett ben. Eller kanske sätta en liten slalombana med koner. Väldigt bra. Också väldigt bra kurvtagning. Så kör mycket av det. Mycket lek, perfekt.